välkommen till din allra första gitarrlektion. Du vet väl hur en gitarr ser ut. Men jag ska ändå berätta lite grann om hur den fungerar. Okej, du har 6 stycken strängar. Och de är olika tjocka och låter olika. De sitter fast här. Man knyter dem här. Och så sitter de fast här. Också med en slags knut. Så. Och sen har du skruvar för varje sträng. Så då kan man alltså sätta fast den och där. Och så kan man skruva på de här så att de blir lagom spända. Och det är vissa toner som ska bli när de är lagom spända. Och där kommer vi till start. Att hålla gitarren, det kan vara knepigt. Särskilt om man som jag sitter på en lite hög stol, då får du en nedförsbacke här. Och då vill gitarren gärna fara iväg. Men då kan du lösa det genom att sätta foten på någonting. Så att du får upp benet. Och då stannar gitarren kvar. Så att du kan spela. Och det kan vara det benet eller det benet. Det spelar ingen roll. Men det bästa som jag tycker, det är en sån. Kallas för axelband. Då sätter man på sig gitarren så. Och då hänger den där den ska vara hela tiden. Och man kan ägna sig åt att spela utan att vara rädd att man ska tappa eller att det blir obekvämt och så. Okej. Men då har vi alltså 6 stycken toner som man får då utan att man behöver göra någonting med den här handen. 6 toner. Så. Nu kanske du såg att jag tog fingrarna på de 3 första. Och sen tog jag tummen och resten. Så där blir en första uppgift. De 3 fingrarna och tummen. Det är ju så att lillfingret oftast är för kort. Det får inte vara med. Men de 3 är nästan lika långa, så de funkar bra. Och så tummen. Sen ska jag väl säga att det finns många olika sorters gitarrer och många olika sätt att spela gitarr. Men vi måste ju börja någonstans. Så vi börjar med det här, där man spelar med de där 3 fingrarna och tummen. Så då kan vi ta en första övning. Då tar du de där 3 fingrarna och så sätter du dem, ställer dem liksom på de 3 nedersta strängarna. Och så sätter du tummen på den översta strängen. Strängarna räknas ju 1, 2, 3, 4, 5, 6. Så på första strängen, där sätter du ringfingret. På andra strängen sätter du långfingret och på tredje strängen sätter du pekfingret och på sjätte strängen parkerar du tummen. Så, nu har du de där strängarna, du känner dem i fingertoppen. Så, och så drar du tills strängen lämnar fingertoppen. Får du. De här tonerna.
Det där är ett E-moll-ackord. Så du har lärt dig ditt första ackord redan. Nu ska vi se. Kommer jag inte ihåg vad jag... Nej, vi har nog inte. Jo. Vi måste alltså lära oss vad de här tonerna heter. Alla sex. Och det finns ingen... Det är alltså de sju första bokstäverna i alfabetet, men de hoppar lite hur som helst. Gitarren är stämd så att de här sex tonerna följer inte alfabetet. Den första heter E. Den andra heter B. Tredje heter G. Den fjärde heter D. Och den femte heter A. Och den sjätte heter E. Och så heter ju den första också. Och så är det. Sjätte strängen och första strängen. De heter E båda två. Den här är ljus och den här är mörk. Ljusa E och mörka E. Så. Sen är det ju troligen så här då att du kanske sitter med en gammal gitarr, morfars gamla gitarr eller någonting, som inte har blivit stämd. Alltså stämd, då menar jag att strängarna ska vara rätt spända för att det ska bli just de här tonerna. E, B, G, D, A, E. Och då måste jag lära dig att stämma gitarren. Att spänna de här strängarna så att de blir lagom spända. Men det tar vi efter pausen. Nu vill jag att du trycker på paus och tar fram papper och penna. Och så ska du rita en gitarr. Du ska rita framsidan så här. Och då ska du rita, först ska du rita sex stycken, sex strängar. Och så ska du bestämma åt vilket håll du vill tänka. Så då ritar du det där. Och så kanske du ritar den där linjen. Och så. Så att du förstår själv. Det här är ingen teckningstävling. Utan det här är bara för dig. Jag kommer aldrig att se din teckning. Och när du kan det så ska du slänga den. Men när du har ritat sex strängar och själv förstår åt vilket håll. Så ska du rita bokstäverna här eller där eller var som helst och rita pilar till de olika strängarna. Alltså första strängen, den som sitter längst ner, E. Andra strängen som sitter näst längst ner, B. Tredje strängen, G. Fjärde strängen, D. Femte strängen A. Och sjätte strängen E. Precis som första strängen. Okej. Nu har du ritat och gjort klart det. Och då ska vi kolla det här hur man gör när man stämmer. Nu har jag tagit en extra gitarr här. Och det har ju inte du kanske. Men det är för att visa hur man gör. Då tar jag första strängen här. Och så jämför jag med första strängen här. Det var ju bra. Men nu skruvar jag på den här så att det blir fel. Lyssna nu.
fel. Hur? Lyssna jag. Rätt. Fel. Det är alltså pling, plong. Då måste jag skruva på den här strängens skruv så att det blir pling. Så måste jag skruva på den så att den också blir pling. Nu är det pling, plong, och så kan vi inte ha det, utan då tar jag den där och så tar jag på skruvar. Och åt vilket håll, då får du titta hur den är lindad. Då ser du, om jag skruvar åt det hållet så blir den mera spänd, skruvar jag åt det hållet blir den mindre spänd. Det är fortfarande pling, plong. Nu då? Ja, nu var det pling, pling. Nu var det lika. Och så tar du... Ja, det kan inte du göra. Men nu ska vi göra det här tillsammans med din gitarr. Du tar gärna någon vuxen till hjälp om du behöver. Eller leta på en granne som spelar fiol. Eller fråga vem i våran släkt kan stämma en gitarr. Och så åker ni dit och får. Eller gå in på närmaste musikaffär. Eller på närmaste musikskola. Så får du hjälp med det. Men vi tar det så här nu. Nu spelar jag första strängen och sen tar vi en sekunds paus och så spelar du din första sträng. Och så lyssnar du om det är pling, plong eller om det är pling, pling. Sen tar vi andra strängen. Tredje strängen. Strängen. Och femte strängen. Så, då är våra gitarrer lika och då kan vi spela tillsammans. Och det tänkte jag att jag skulle avsluta det här med att vi ska spela en låt tillsammans. Och då ska du spela på strängarna i mitten. Det är ju 6 strängar, så det finns ju 2 stycken då som ligger i mitten. Det är G. Och då ska du sätta pekfingret på G-strängen och tummen på D-strängen. Pekfingret på tredje strängen, tummen på fjärde strängen. Då är det viktigt att inte att tummen ska vara lite framför pekfingret.
så att de inte krockar med varandra, utan att de har plats att röra sig. Det blir nästan som att man skruvar på en liten skruv. Så. G och D. Boing. G och D. Boing. Så. Lättare. Jag sätter ringfingret på den första strängen och långfingret på den andra strängen. Bara för att det blir stadigare då. Och så tar jag pekfingret på tredje strängen och tummen på fjärde strängen. Och så är det pekfingret och tummen som ska spela. Pausar du här och så övar du på det här. Pekfinger och tummen på mittensträngarna. Så där. Då har du övat på det. Då ska vi spela en låt. Men det är lite saker vi måste komma överens om först. Vi måste bestämma hur fort vi ska spela. Och vilken takt. Den här låten, den går i tre takt. Så därför så måste vi tänka och räkna. En, två, tre. En, två, tre. Men vi ska bara spela på ettan. En, två, tre. En, två, tre. Och då gör man så att man spelar det här som du har övat på. Och räknar samtidigt. Och en, två, tre. En, två, tre. En, två, tre. En, två, tre. Och så vidare hela tiden. Men vi har en sak till. Vi måste ju räkna lika fort. Så därför måste vi nu räkna samtidigt. Är du med? En, två, tre. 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 Gick det bra? Ja, det tror jag. Okej. Innan vi börjar då, så måste vi då bestämma hur fort vi ska spela. Och det gör man genom att räkna 1, 2, 3 innan man börjar. Så här. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Man fortsätter alltså lika fort hela tiden. Det är samma. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Nu kan du pausa och så kan du öva på att spela 1, 2, 3. 1, 2, 3. Ja, men vad bra. Då har du pausat och under tiden så har jag, när kan jag inte göra, för jag kan inte pausa när jag sitter här. Nu stämmer jag om min gitarr lite grann. För i den här låten då vill jag ha den här tjockaste strängen ska vara samma som D-strängen. Då använder jag samma teknik, att jag lyssnar efter om det är pling, plong. Eller pling, pling. Det ska låta så lika som möjligt. Sen ska jag fuska ännu mer genom att sätta på en sån. Men det ska jag förklara på en lektion någon gång längre fram. Det här är ju första lektionen. Men nu ska vi spela tillsammans. Och då ska vi spela en björnlåt.
alltså. Det är en folkmusiklåt. Jag kan spela den först så du får höra den en gång. Sen spelar vi tillsammans. Så bara lyssna. En, två, tre. Så går låten och nu ska vi spela tillsammans. Och då är det viktigt att vi är väldigt uppmärksamma och så att vi räknar lika fort och spelar lika fort. Är du med? En, två, tre. Du. Vi ses på nästa.